Hallå och välkomna. Åh fan. Åh. Det är inte lugnt alltså. Det tar ju mycket. Det känns i öron. Hallå och välkomna till en helt ny video här. Idag ska vi tävla om den som kan hålla en harakiri sås längst i munnen utan att ta något kallt. Och den som vinner får en kladdkaka. Det här kommer vi vinna, och vi är inte sponsrade. 3, 2, 1. Kolla hit, kolla hit. Kolla på mig. Hur känns det? Fy fan, vad äcklig det var. Andas i munnen, andas i munnen. Vad asäcklig. Andas i munnen. Åh, fy fan. Finns rör inte. Åh! Kolla hit då, Vince. Kolla på mig. Åh! Det ligger till för dig. Det är lite tyst. Ska du vinna? Åh, jävla! Kladdkaka. Tänk bara på kladdkakan nu. Tänk på kladdkakan. Tänk på kladdkakan. Den är nära nu i munnen. Åh, fy fan. Nej, nej, nej. Var det ärligt talat om en stark? Andas. Fan vad äckligt. Nej, det här är inte bra för mig. Vad är det nu då? Vad är det, Vince? Hej då! Du är skitduktig alltså! Ärligt talat, jag tycker att du är bra. Du är riktigt duktig. Vince! Hur går det? Var det så starkt som du trodde, eller? Det var mycket starkare. Var det från 1 till 10 då? 1000. Alltså, tycker ni, ska ni ha fel till, eller? Nej, aldrig. Jag har läppar. Allt glass. Precis, ta glass, ta vatten. Vill du ha en isglass? Lite gott där med den där päronsplitter runt om och julglassen i mitten. Nej, jag måste. Jag ger upp. Va? Hur mår du då? Ja, ganska bra. Det känns i öronen. Alltså seriöst, det går upp här. Hur känns det för dig? Jag fingrar inte. Va? Det är ont. Men det var inte så farligt eller? Jo. Det ser ut som du är lite tårögd. Gå inte bort. Hur känner du, Vince? Först var det så här, jag kan inte prata. Först så kom det. Alltså det kändes inte först. Jag kände att det kom. Och sen bara, det försvinner ju inte. Alltså, du har glass till? Ja. Ja, hämta glass där lite då. Men skynda då! Det är nog det starkaste jag ätit. Alltså. Innan skulle det vara så här. Skakar så jävla mycket. Vad sa du? Ska jag äta mer glass? Han kommer ju väl ha 10 jävla glassar nu. Det går inte. Hörru, vad händer? Vad händer? Det brann så himla mycket. Nu försvinner det inte ens. Spring då! Du går ju där och njuter, seriöst. Jag tror fan min pappa kommer bli besviken nu alltså. Ärligt? Jag vet inte så att jag har tagit den här glassen. Nej, så sen. Just det, glömde ringa fråga din mamma om du vill äta glass. Jag bara min farsa. Hur känns det nu med handen på hjärtat? Var det värt att tävla mot Vince? Nej. Det var inte värt? Så du kan du ge bort din kladdkaka till Vince nu för att det inte var värt? Eller? Nej,
Jag vill inte ge bort det. Men ska du inte dela det med vinst då? Va? Du ser ju liksom hur bra han mår ens. Min små är ju bra. Nej. Jag måste ha mer vatten. Och du ska springa nu! Hur känns det nu då? Min andedräkt är så jävla stark. Det är min andedräkt som kommer här. Alltså man kan tänka, min andedräkt är stark, lika stark som såsen. Det kommer ju hela här i munnen. Du kan ju ge kladdkakan till andra. Skålla. Nu skojar jag inte. Där kan ni kolla att jag gjorde inget bra. Alltså jag menar, jag är ju glad att jag vann. Fan, det var inte värt det. Tack för att ni tittade. Hej då. Hej då.